Ständigt växlar hon mellan operascenens och vardagens världar. Möt hovsångerskan Laila Andersson. Jag välkomna till en ny säsong med musik i Elfenbenskusten. Ja, Laila, tack för denna upplevelse. Tack så mycket. Är det så att de här stora kvinnorollerna som innehåller stora öden lite grann hamnar på en soprans lott, en dramatisk sopran? Ja, där finns ju fantastiska roller skrivna för dramatiska sopraner. Spännande roller. Mm. Mycket galna roller. Dock ska man ej förväxla att man är galen. Nej, men jag tänkte, har man hjälp av om man själv har ett ganska dramatiskt sinnelag när man gör ja, de här rollerna? Ja, det tror jag. Men jag tror att man har god hjälp om man har ett stort temperament. Det tror jag man måste ha. Och så måste man våga, man måste vara modig och gå utanför sig själv. Det är mycket viktigt. Och därtill krävs det ju naturligtvis också en bra teknik, sångteknik. För annars så kommer du inte igenom rollerna. Och en mycket god fysik. Mycket tålamod också. Bra fötter brukar de säga. Ja, bra fötter. Det är... Ja, nej, bra skor. Bekväma skor. Men det vore fel att inrangera dig bara i de tragiska, stora, trasiga kvinnorollerna. För det här visar du en helt annan sida. Sing, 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 sing! Sida jag blivit, bärare
Laila, det slår mig att många av de stora rollerna har du debuterat utomlands i, icke här hemma. Nej, jag stack. Jaha. 1977. Jag drabbades av en regissör, eller låt oss säga att han drabbades av mig. Han tog mig med utomlands och jag lyckades mycket väl med min första Tosca i Bern i Schweiz. Och sedan började telefonen ringa, operahusen började jaga mig och under 10 år så var jag mer eller mindre jagad hela tiden. Mm. Så jag lärde mig flyga, lärde mig packa, lärde mig att hålla mina olika roller i hjärnan och inte sjunga fel roller och även sjunga här hemma samtidigt. Det var ganska tufft och det har varit mycket roligt. Kan jag livligt föreställa mig. Mm. Många av de här stora rollerna kräver ju en hel del utöver normal insats vad gäller skådespeleri också. Mm. Jag tycker du är en bra skådespelerska. Men hur tar man sig in i en roll och finns där i 3 timmar och sen tar sig ur den under lång tid också och får sitt normala själsliv att vara någorlunda intakt? Jag har tränat yoga i många år och jag tycker yogan har hjälpt mig kolossalt mycket på den punkten. Och det är klart att ibland går du ner oerhört mycket vikt, som Lolo till exempel gick ner 10 kilo på inom loppet av 14 dagar. Och det var mycket, då var jag helt färdig efter det där sjoket. Mm. Och sedan så tycker jag nog efter en föreställning äta någonting gott och försöka sova framåt 2 på natten och... Ja, sen kan man börja putsa fönster och städa och laga mat. Och, ja, det finns så mycket att göra. Eller börja med en ny roll. Ja. Det är mycket bra. Du ska få sjunga en gammal sak nu. Inte en roll, men en sång. Mm. Nämligen den som du riskabelt nog tycker jag debuterade med. För den är inte lätt. Av Debussy. Oh,
Då undrar jag stillsamt, tittar du själv mycket på opera? Nej, inte numera. Nu tittar jag mer på ballett. Det har jag väl egentligen alltid gjort. Jag tycker om att se kroppsspråket, vad balletten kan ge mig. Mm. Om du skulle få ge råd till någon som inte är så van vid opera, alltså någon första gångare, hur lurar man dit någon som säger att opera, där står de och låter och det tar 3 timmar och stolarna är hårda? Ja. Jag har lurat många genom att avdramatisera det på följande sätt, att man köper en ytterplatsbiljett, så ser man första akten, sen går man äter en god supé i andra akten och så kommer man tillbaka till tredje. Säkert. Numera kommer de och lyssnar hela operorna igenom. Så det fungerar? Roligt. Ja, då plötsligt blev det inte så svårt. Det blev riktigt roligt, det blir spännande att göra så här. Mm. Tror du att de här små operakompanierna som dyker upp ganska tätt också, att de har jämnat vägen för att det inte är så förbaskat högtidligt? Ja, det tror jag. Människor blir inte så rädda att gå in på ett sådant operahus. Här i Operan i Stockholm är de rädda för det är så vackert. Människor är väldigt rädda för det som är vackert. Istället för att tycka om vad andra människor har presterat. Det är fantastiska byggnationer. Man kan ju se det positivt. Nu skulle få sjunga på svenska så alla hör hur vackert det är också. Av Puccini.